Helene Eriksson heter jag, IT-pedagog för område 7-9. Jag tänkte idag att jag ska prata lite grann om såna här små guldkorn i Chrome och i Google Workspace som man kanske inte alltid kommer ihåg. Man fokuserar oftast på större delar. Vi börjar med kryssrutor. För att det händer ju ibland att man behöver en lista med kryssrutor. Det kan ju vara för att checka av inlämningar. Det kan vara för att kontrollera närvaro på en lektion. Och här finns det både, har jag visat lite grann på att dels i ett Google-dokument så finns den här ikonen. Som per automatik skapar de här kryssrutorna. Så att man kan göra allt ifrån en to-do-list till en närvarolista. Och den här är gjort i ett kalkylark. Och där kan man ju då väldigt tjusigt färgkoda både uppgifter och man kan göra bedömningar. Man kan lägga procentsatser på de här också. Det är också som en liten typ av programmering. Men utifrån det här så kan man ju då göra en uppgifts- och elevmall som man sen kan kopiera och använda i all oändlighet. Så jag tänker inte gå in jättemycket på hur man gör de här kryssrutorna i kalkylark. I Google-dokument så är det bara att trycka på den där knappen. I kalkylark så har jag faktiskt, dels skickar jag med i presentationen en videoinstruktion. Och även en kopia av just det där kalkylarket som är som klart. Som man kan kopiera och använda och göra till sitt eget och ändra som man vill. Se bara till att ni är inloggade i Chrome när ni öppnar den här filen. Och så väljer ni bara arkiv kopiera så får ni en version som bara är er egen. Det finns en liten ikon också i Google Classroom som kanske inte alla har sett och lagt märke till. Och det är att man kan sortera sina elever antingen på förnamn eller på efternamn. Beroende på vad man själv tycker är smidigare att hitta i listan. Här har man ju oftast personliga preferenser. Och det gör man under fliken personer. Den här fliken som heter det. Och så sen så väljer man den här sorteringsknappen och väljer om man vill sortera efter efternamn eller förnamn. Och det påverkar ju bara din egen sortering. Oerhört smidigt faktiskt. Man kan ju tagga sina kommentarer i ett Google-dokument. Så att när man skriver en kommentar till någon så kan man ju tagga en elev eller ska man tagga en kollega genom att göra det här @tecknet. Så får de ett e-postmeddelande om den här kommentaren. Och i det mejlet som de får, och det får de ju då till sin eduadress. I det mejlet så länkas själva dokumentet som jag stod i när jag gjorde kommentaren. Så de kan öppna det dokumentet den vägen via mejlet. Eller så kan de helt enkelt bara svara på mejlet. Och när de gör det, då uppdateras den här kommentarstråden direkt med deras svar. Utan att de behöver gå in i själva dokumentet. Gäller både elever och kollegor. Det kan vara oerhört smidigt att använda sig av. Och sen finns ju även den här lilla, man kan välja tilldela. Som ni ser den här kryssrutan. Att om jag skriver en kommentar, jag markerar en person så kan jag bocka i. Att jag ska tilldela den och då tilldelas den uppgiften till den personen som då ansvarar för att markera till exempel i den här kryssrutan att nu är den här uppgiften gjord och klar. Så kommer det också att följa med. Supersmidigt sätt att jobba med, till, kan ju vara i ett arbetslag också med olika saker som man har att göra på ett enkelt sätt. Jag tänkte prata också lite grann snabbt om det här med att ändra lite grann i sina länkar. Det låter lite våldsamt att man ska hacka den. Men man kan ändra lite grann i den. För ni har säkert sett den här kopiera dokument. Att om man vill göra en kopia av dokumentet. Det kan ju vara
ibland om man ska dela någonting med någon elev, man kanske ska dela det med en kollega. Och man vill vara säker på att man behåller sitt eget original och att den andra personen får någonting att jobba med själv. Kan ju vara en lektionsplanering eller vad som helst om man delar den vägen. Och om man då går in i den här länken, den här långa fantastiska, och från där det står edit och hela vägen, så markerar man och så tar man bort det och så skriver man istället copy. Sen är det den här länken som man kopierar och delar med den person som man vill dela med. När de då klickar på den länken så är det den här vyn de får upp. Att man gör en kopia utav dokumentet som läggs på den egna enheten. Så behöver man inte fundera över hur det blev med originalet. Man kan även plocka bort allt från edit och hela vägen och byta ut mot ordet preview. Och då får man en, när man öppnar den länken så får man en förhandsgranskning av hur det här dokumentet eller hur den här presentationen ser ut. Det här är speciellt bra om man har gjort en presentation, en Google-presentation som man ska dela med sina elever. För då slipper de den här hela redigeringsvyn där man ser alla bilder på sidan. Men de kan ju inte redigera för de har inte den behörigheten. Men de ser allting på en gång. Och vill man att de bara ska se bild för bild så är det här ett lysande sätt. För den här länken, när man har bytt ut till preview och delar den här länken, den går ju också att till exempel klistra in i Classroom. Men när de öppnar den här länken så ser de bara presentationsbilderna. Och de har ju möjlighet här nere att bläddra sig fram genom hela presentationen. Men det blir väldigt ren och snygg och utan distraktioner. Också på ett smidigt och enkelt sätt. YouTube länkar man ju också med nu när det fungerar igen. Med jämna mellanrum till sina elever. Och då kan det ju vara bra att tänka att man vill plocka bort så mycket distraktioner som möjligt. Och oftast så ser det ut så här. När man har länkat till ett YouTube-klipp så ser det ut så där. Men det vill man ju helst inte. För det finns ju väldigt mycket distraktioner på sidan. Utan man vill ju att det man delar ska se ut så där. Och det gör man genom att sätta ett litet bindestreck efter bokstaven T i YouTube-adressen, precis där jag har ritat pilen. Så att man tar adressen som vanligt och sätter ett litet bindestreck efter T innan U. Kom bara ihåg, och det här är ju liksom samma om man ska liksom typ bädda in den eller så, men kom ihåg att det är själva länken till klippet. Ni ser den här lite längre länken som man ska använda. Det finns ju en sån här liten dela-knapp på YouTube-klipperna också. Då får man en lite kortare länk. Det är inte den man ska använda. Den man hittar under dela-funktionen. Utan det är den här långa länken som man använder. Men det blir också väldigt, och väldigt bra för elever som, där det är lite svårt att koncentrera sig. Så det är jättebra med helskärmsläge. Sen kommer min absoluta favorit i hela Google Workspace-serien. Och det är det här att man kan göra om sina format. Fungerar inte bara i Google Dokument, fungerar överallt. Men jag visar det i Google Dokument. Dels så kan man ju ändra sidfärg. Att man går via arkiv och sidinställningar och väljer en sidfärg. Så får ju hela dokumentet en annan bakgrundsfärg. Det är trevligt. Man kan också göra så att man gör olika beroende på antingen på sidor, och varje blad är en sida, eller ska man dela in det i avsnitt. Och så kan man välja om man vill ha stående eller liggande format. Och det här kan ju vara bra om man, som i det här fallet till exempel, har ett diagram som man, det blir inte riktigt jättebra om man har ett stående dokument. För har man det så blir diagrammet lite mindre. Man vill att det ska vara stort och tydligt. Så då kan man göra just den sidan i dokumentet. Kan man då tippa över och göra liggande. Och så att man kan välja olika sidriktning.
Och där har jag i mina anteckningar som följer med den här presentationen, där finns det en länk till exakt hur man gör för att lägga olika avsnitt med olika avsnittsbrytningar. Så då kan man kika med på det om det var någonting som var nytt. Och den här vyn i grunden känner ju som alla till det här. Min enheten känner man till, det här är mina saker. Delade enheter, där är saker som jag delar med andra. Men det är inte alla som känner till knappen prioritet. Och där når man sina egna arbetsytor. Har man väl börjat använda såna här arbetsytor, då är de väldigt svåra att klara sig utan. Man får jättebra överblick över sitt senast använda material som ligger här uppe, det man senast har jobbat med. Och sen så kan jag skapa mina arbetsytor, och jag kan göra dem utifrån olika områden som, eller någonting som jag håller på med. Eller utifrån olika grupper jag jobbar med. Jag kan ju ha en arbetsyta för engelska eller en arbetsyta för 8A. Och den största fördelen tycker jag här är att om jag, det jag har på min arbetsyta, det är min egen, det är jag som har den här arbetsytan. Men om det finns saker och ting som är delat med andra människor här, så kommer jag se exakt när det här förändrades. När antingen jag eller någon annan person var inne och redigerade i det här materialet, så syns det i min arbetsyta på min prioritetsdel. Så det är inte alla som känner till den här knappen och jobbar med det här. Men testa gärna, för det blir oerhört tydligt och smidigt. Och jag kan ha hur många arbetsytor som helst. Så att jag kan ju ha dem för den här veckan eller för det här ämnet. Eller jag kan ha olika för olika saker som jag jobbar med. Samla de här, för det är egentligen bara genvägar. De ligger ju på andra ställen, de här. Men jag har samlat dem därför att det här jag behöver komma åt. Det jag behöver jobba med just nu. Göra egna GIFs. Jätteroligt. Det är därför jag har valt att göra en egen GIF. Där det är med så fort jag sätter upp händerna. Så har jag svart nagellack. Så ser ut som jag har en liten mustasch. Jag bjuder på den. Om man till exempel går på YouTube. Och så har man en film som ligger på YouTube som man vill göra en GIF av. Då sätter man bokstäverna GIF efter www men innan YouTube. Precis som jag har gjort i exemplet. Då skickas man till den här sidan. Där man då kan skapa sina egna GIFs. De kan vara upp till 15 sekunder lång. Vilket ju är väldigt länge för en GIF. Och man väljer själv vilken del. Det kan ju alltså vara en jättelång video som finns på YouTube. Men jag vill ha bara just den här lilla delen. Den vill jag göra en GIF av. Så kan jag välja den. Jag kan ju även ta egna filmklipp och annat som jag har gjort. Som jag har på min dator. Som jag även kan lyfta upp den här vägen. Och gå på den här sidan och göra egna. Och det här kan man ju använda för att göra sina egna memes. Alla elever brukar uppskatta det, speciellt om man är med själv i dem. Eller varför inte att ens kollegor är med, det är oftast ännu roligare. Man kan till exempel klippa ut delar av en längre instruktionsfilm som finns, där man vill att de ska fokusera på bara just det här. Och göra som en GIF som snurrar utifrån den här. På ett oerhört smidigt och enkelt sätt. Och sen när man jobbar med presentationer, om man vill skapa ett genomgående tema för sig själv, eller om man kanske samarbetar med andra personer i en presentation och vill att det ska se enhetligt ut, så att det inte är tusen olika typer av typsnitt och färger och grejer över hela sidan så att man bryter ihop, så kan man göra det här genom att dels så kan man ju välja ett färdigt tema som finns under för presentationer. Men man kan också göra en egen master slide. Det gör man genom att man i presentationen så klickar man på bild och så klickar man på redigera tema.
allt som man då lägger på i de här bilderna, det skapas då och blir det här temat. Så jag kan ju ta, som i det här exemplet, där har jag tagit ett tema som finns. Och det här temat som finns i Google-presentation, det heter korall. Ser ut så här och det har den här försättbilden med de här färgerna, det här typsnittet och alltihopa. Och sen har jag gått in och så har jag ändrat i temat till att bilden är bredare, den här blå bakgrunden. Den har ett annat typsnitt, den har andra färger. Och för att det är lite så att du kan ju även lägga bilder på den här i ditt eget tema som du skapar. Och då följer de med. Lite grann som i den här presentationen så har jag min bild och min e-postadress. Den ligger ju i mitt tema. Så i alla presentationer som jag skapar, där jag utgår från mitt presentationstema, där är det här redan klart. Mitt typsnitt är klart, min bakgrundsfärg, allting är färdigt. Så det är väldigt smidigt att man även kan lägga text och bilder och så vidare att lägga i temat. Det kanske låter lite hejigt när man skapar egna teman och göra master slides och sådär, men det är inte jätteknepigt och det är oerhört tacknämligt när man väl skapar det här och kan använda, när man gör en presentation på ett enkelt sätt, bara jag vill använda det här temat, så blir det genomgående för alla bilder. Så jag lägger med en videoinstruktion, både för att hur man skapar sina egna teman från start och hur man ändrar de teman som redan finns. Om man kikar på det, man är intresserad. Sök och översätt tänkte jag ta med i den här. Vi kan låta den stå och snurra och gå lite. I det här exemplet så då går man ju in på sök och översätt och så skriver jag in, i det här fallet så vill jag ju ändra ordet Friday till fredag i bilderna. Och då kommer det att ändras på alla slides jag har där ordet Friday står, så kommer det istället att stå fredag. Jag kan välja om jag vill att alla de här, det kanske står ett ord överallt som står med liten bokstav och jag vill att det ska stå med stor bokstav, så kan jag gå in och ändra det. Så det smidiga är att jag behöver inte gå in och titta igenom alla mina bilder för att se vars är det står Friday, där det egentligen ska stå fredag. Utan jag går in på sök och översätt, så ändras allt i hela stoffet. Det här fungerar ju oerhört väl även i Google-dokument. Så där kan man också gå in på sök och översätt och på alla ställen där man har skrivit Umeå med litet u, där vill man att det ska vara skrivet med stort u, då ändras det i hela det dokumentet oavsett hur stort det är. Supersmidigt. Varför tog jag med den här? Det kan man ju undra. Det känns ju som att det är samma. Nu har jag lite tid så den här ska vi faktiskt hoppa över. Det är jättemånga bilder i den. Men jag kommer ju att prata om Canva i skolan vid ett annat tillfälle, så då kan vi återkomma till det. Så vill jag bara nämna det här med Chrome-tillägg. Det är ju det som gör den här webbläsaren i Chrome så fantastiskt bra. Det är ju alla tillägg som man kan använda för att göra det här bättre. Kan ju till exempel den här Draftback, är ju en sån här liten favorit som, ska vi göra den kanske lite större, gå i helskärm. Vad vet man. Den här spelar alltså upp en liten film av hur det här dokumentet kom till. Som jag kan titta på för att se, kommer det helt plötsligt in stora textsjok? Ja, men då kan jag tänka, då kanske det är copy-paste och det är inte bra. Jag kan även gå och titta på statistiken för hela det här dokumentet och se exakt vilka personer, vilken tid och så vidare, och hur många revisioner är det de har gjort. Och där kommer jag kunna se, är det andra personer än eleven i fråga som har varit in och tittat och redigerat i det här dokumentet. Så den är supersmidig. Även om historiken finns för Google-dokument så är det ju, så kan det här vara bra att titta på för man får en mycket bättre bild. Slides-timer är också ett sånt här tillägg som man har när man jobbar i Google-presentationer, som gör att man kan få upp en klocka
med aktuell tid, så att medan jag presenterar så på bilden så ligger en klocka som visar aktuell tid. Eller så är det en timer, den räknar ner 5 minuter eller den räknar upp 7,5 minut. Och Immersive Reader som är ett sånt här fantastiskt tillägg som gör texten lättläst och som också kan översätta texten till väldigt många olika språk, som kan läsa upp texten och som även ger ett förnämligt bildstöd. Och den här presentationen, den ligger redan ute på nätet på bit.ly/googleguldkorn. Men vi kommer även att lägga den på IKT-sidan. Så det var allt för mig.